vekkri í Føroyum til hann her. Hetta ein reklama fyri strandamaling. Eg heiti Egon Ole og stjóri her. Okkara maling, allir alvaðans litir, umhverfisvinnali, lætt at arbeiða við og bla bla bla. Men tær sé allir sum selja maling. Nu har jag finns ju maling och gjort i 32 år. Så jag var ett akkurat värst. Du ständer här, tofflaor. Kona vill ha det mal husna. Men problemet är inte att välja maling. Problemet är att du tömmer inte att mala. Du hätar att mala. Och till tog du ska välja strandamaling. Du så släpp du undan att mala så upp. Väcker i färgen. Är den här och här. Men det är strandamaling också.